Jag heter Johanna Mårtensson, tävlar och är tränare för Umeås elhockeylag. Och jag har spelat elhockey i ungefär 9 år nu. Jag började med elhockey eftersom jag bodde i en väldigt liten stad och det fanns inte så mycket olika paraidrotter, utan de bjöd in till en prova på dag som jag åkte på och blev totalt fast från början. Det var otroligt roligt att få testa på. Jag kommer ihåg första gången jag provade på och det var väldigt häftig känsla att få känna att du hamnade på samma förutsättningar som alla andra, oavsett vilken funktionssättning, oavsett ålder, så hamnar du på samma nivå. Och det är egentligen teknik och taktik som spelar in. För att inspirera andra skulle jag säga att det är en otroligt häftig och rolig idrott som med fart och otrolig gemenskap, även inom laget men också i hela Sverige, i alla föreningar. Man hjälper varandra, man stöttar varandra och ja, det är en fantastisk miljö.